Mums, mums. Classic Swedish snack. Snart ska den sluta tillverkas. Skynda dig. I veckan kom hemska nyheter. Cloetta slutar tillverka mumsmums. Så kan vi inte ha det. Ända sedan jag var ett litet barn har jag haft smak för det goda i livet, till exempel mumsmums. Självklart vill jag att även mina barn ska få ta del av det här i framtiden. Jag vägrar leva i en värld utan såna här chokladdoppade skumtoppar. Jag ser egentligen bara två tänkbara lösningar på det här. Antingen köper jag resten av världens lager av mumsmums och sätter resten av världen i skiten. Eller så får jag Cloetta att ändra sig. Det är så himla sant. Krona så köper jag allting själv. Klave så får vi Cloetta att ändra sig. Klave, det hade ni tur. Resten av världen. Vad fel håller jag? Hit. För att rädda Mumsmums måste jag lyckas med tre saker. 1. Skapa en folkrörelse. 2. Få med kändisarna på tåget. 3. Spela in en pampig temalåt för kampanjen med en av Sveriges hetaste artister. Men först måste jag kolla att vanligt folk håller med mig. Så jag åkte till en plats där man vanligtvis hittar just vanligt folk. På ett köpcentrum. Vad tycker du om att Mumsmums ska läggas ner? Jag tycker att det är skit på ren svenska. Det är jättetråkigt. Hur känns det? Dåligt. Väldigt dåligt. Jättedåligt. Jag tycker det är synd. Det var inget vidare. Det är en katastrof för Sverige. Vad har ni själv för relation till Mumsmums? Bra relation. Nu är jag 78 år. Men som barn konsumerade jag många Mumsmums. Den har funnits med livet ut. Är det inte livet ut? Det vet vi inte. Det känns så. Som att livet är över. Vad har du för relation till Mumsmums? Jag hade den som craving när jag var gravid. Men... Jaha. Vad tycker du om att Mumsmums läggs ner? Och ganska snabbt kom vi in på alla fördelar med Mumsmums. Det är jättegott. Jag tycker de är gott. Skummigt. Mm. Och mina barnbarn tycker det är gott också. Ja. Du är inte så förtjust själv i dem? Jo, ja. Jag tycker barn är härliga. Ja, men Mumsmums. Ja. När ni går och frysa. Jag har en stora syster som också gillar Mumsmums. Och det roligaste jag visste var att så det får de inte ta ifrån. Och sen att den håller liksom ihop. Jag minns inte ens hur de ser ut, om man ska vara ärlig. Vad gör vi nu? Titta på bilden. Ja! Bra idé. Oh ja, det har jag ätit. Oh ja, ah, vi hade en ramsa för när jag var barn. Tag det rätta, tag Cloetta. Vi ställer inte till att ta Marabou. Ja. Ni hör ju, folk är precis lika upprörda som jag. Vi måste helt enkelt ta det här vidare. Och jag kommer göra det på det enda sättet som folk i min generation gör. Nämligen gå in på sociala medier. För sociala medier har verkligen varit viktigt för folkrörelser. Hashtaggen MeToo. Black Lives Matter. Sociala medier är ett bra sätt att snabbt nå ut till folk som håller med. Jag har förberett ett inlägg nu till Instagram. En brun bild som föreställer en mumsmums. Cloetta slutar göra mumsmums. Så kan vi inte ha det. Få Cloetta att ändra sig genom att dela den här hashtaggen Rädda Mumsmums. Och vi är ute. Får vi se hur det går? 3 days later. Och så bra det har gått. Alltså folk använder hashtaggen, de lägger upp inlägg, de lägger upp stories. Det är fullkomligt för jävligt att ni slutar tillverka mumsmums. Det här är fint. Jag tycker att det är dåligt att ni slutar göra mumsmums. Inte okej. Det är för gott för att det ska försvinna. Har ni hört att de ska sluta med mumsmums nu? Jag tycker det är för jävligt att ni slutar tillverka mumsmums. Rädda mumsmums. Det är tomt här nu, kom nu. Vi får åka till nästa ställe, skynda dig. Och inte nog med att nätet svämmade över av en hashtag. Folk ute på gator och torg började agera. Rädda mumsmums! Och snart började protesterna även i utlandet. Om jag förstått saken rätt. Och med det här stödet i ryggen var jag redo att äntligen kontakta Cloetta. Välkommen till Cloetta. Ja, så lätt ska de inte komma undan. Jag kommer skriva ett mejl. Hej Cloetta, jag kräver att ni förklarar varför ni slutar med mumsmums. Hashtag rädda mumsmums. Så, då var det skickat. Nu är det dags för nästa listiga del av den här planen. Nämligen att få med kändisarna. Jag vänder mig såklart till den kändis jag känner som känner flest kändisar. Nämligen Daniel Paris. När han fick höra om det här blev han mycket upprörd och ville genast hjälpa till. Jag väntade och väntade, men hälsningen kom inte. Till slut kom det här. Hej, jag har inte glömt bort mumsmums, att du vet. Det är bara det att jag
Jag har inte haft möjlighet. Det visade sig att Daniel var på semester. Men trots det fick det här bollen i rullning och fler kändishälsningar började rasa in. Jag heter Viktor Klemming och jag vill rädda Mums Mums. Jag heter Hanna Hedlund och jag vill rädda Mums Mums. Mums Mums måste räddas nu. Jag heter Albin Olsson och jag vill rädda Mums Mums. Jag heter Andreas Lundstedt och jag vill rädda Mums Mums. Jag vill också rädda Mums Mums. Jag heter Christian Åkesson och jag vill rädda Mums Mums. Jag vill rädda Mums Mums. Hej, det är Mums. Rädda Mums Mums. Självförtroendet bland kändisarna, som ju är vana att få som de vill, var mycket gott. Det känns inte bra. Men de kommer inte ta bort det. Inte om vi får något att säga till dem. Men det här tråkiga beskedet drabbar ju inte bara oss ute i landet, utan kanske framförallt de som bor i Linköping. Cloetta-fabriken ligger här, i Ljungsbro utanför Linköping. Och nu när de har fattat det här beslutet kan man ju tänka sig att det blir lite mindre roligt att vara i Linköping. Jag ringer och frågar. Välkommen till Kompakt Linköping. Hejsan, Cloetta meddelade ju nu att de ska sluta tillverka Mums Mums. Ja. Jag tänkte bara kolla om det liksom är negativt för kommunerna att ett sånt beslut kommer. Det är inget som vi har fått verkligen någon information om eller några synpunkter. Tror du att det hade varit bättre för Linköpings kommun om Mums Mums fortfarande fanns i butik? Jag skulle säga att Linköpings kommun inte blir påverkad av det alls. Okej. Okay. Jag tror inte invånarna bryr sig så mycket om just det. Gillar du Mums Mums? Ja. Hej då! Kommunen är ganska likgiltig alltså. Jag kanske måste ringa någon lite så här vanligt från Linköping. Hallå! Matilda, du kommer från Linköping. Det stämmer. Men idag så är det inte så roligt att vara därifrån. Hur kommer det vara att bo och röra sig i den där stan nu? Det kommer vara nedstämt ett tag. Finns det någonting du skulle vilja hälsa ledningen på Cloetta? Rädda Mums Mums. Och så hände det. Cloetta svarade på mitt mejl. Enligt dem beror beslutet på att folk inte längre köper Mums Mums. Stämmer verkligen det? Nu är vi utanför ICA Maxi. Jag ska kolla ifall någon har köpt Mums Mums. Har du köpt Mums Mums idag? Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Har du det? Va? Titta! Har ni förresten köpt Mums Mums idag? Nej, det har vi inte gjort. Nej. Det kommer. Vi ska in på Coop också. Hur ofta köper du Mums Mums? Några gånger per år. Man tycker ju att den borde finnas kvar. Ja. Det tycker man. Ja. Absolut. När köpte du senast en Mums Mums? Oj. Skulle du vilja hälsa dem någonting? Att de ska ompröva sitt beslut och vara lite bättre på att marknadsföra. Den är ganska osynlig i butikerna nu för tiden. Aha. Nu är vi på en liten hylla här borta. Så att hade de marknadsfört det bättre så tror jag att försäljningen hade ökat. Hur ofta skulle ni säga att ni äter Mums Mums? Ofta. Ganska ofta ändå. Jätteofta. En gång i veckan. En gång i veckan? När köpte du senast en Mums Mums? Nu? Nej. Jo. 15 minuter sedan? Nej. Ja, har du kvittat det här? Möjligt. Vilket genombrott! Kanske skulle jag få fysiska bevis på att Mums Mums verkligen säljs. Datumet, vi kan läsa upp här. Datumet är idag den 13 juli. Jajamän. Ja, men det är ju nu. Det är alldeles nytt. Första posten också på kvittot. Nu återstår egentligen bara en enda sak för att ro det här i hamn. Vi behöver en temalåt. Alla stora rörelser har en temalåt. När vi gräver guld i USA, We Are The World, vignettlåten till innebandy SM 2003. Klubban i handen och en boll med hål, startar man jakten att få bollen i mål. Alla stora evenemang har en temalåt och jag vet exakt vem som ska sjunga våran. Exakt. Tjena. Måns Zelmerlöw, känd från Idol, Mello, Eurovision, Allsång på Skansen, you name it. Han har blivit Mums Mums med hela svenska folket. Frågan är, vad tycker han själv om det namnet? Det är inte det coolaste smeknamnet man kan ha. Ja. Skit i det. Jag kontaktade Måns agent och sa precis som det var, att jag har ett erbjudande som han inte kommer kunna säga nej till. Jag bad henne svara omedelbart ifall Måns mot all förmodan inte skulle vilja vara med. Och jag behövde inte vänta länge. Jaha, han kunde inte. Dessutom visade sig att Måns nog egentligen är mer av en muffinkille. För jag är inte så förtjust i originalet. Jag tycker det är lite plastigt. Men då tänker jag att då får jag göra den här låten själv. Jag tänker att man gör just på hans låt Cara cara mia. Och så sjunger man istället Rör inte mitt fika. Och så blir alla dras med i den här kampen och marscherar mot Ljungsbro, Cloettas huvudkontor. Och så står vi där och så säger vi fortsätt tillverka Mums Mums. Rör inte mitt fika. Rör inte mitt fika. Vi har den. Och så äntligen märkte jag hur min kamp gett resultat. Alldeles nyss kom nyheten från Cloettas vd Henri de Sauvage Nolting. Det visar sig att Cloetta kan tänka sig att fortsätta göra Mums Mums om de hittar en annan billigare producent.
Yes! Om jag kan bli den producenten, då kanske Mums Mums kan finnas kvar. Men först fick jag räkna på det. Så vitt jag kan se står Mums Mums för 2% av Cloettas omsättning. Det innebär att i årligen säljs Mums Mums för 138 miljoner kronor. Ett paket kostar 16 kronor, vilket ger 8 625 000 paket. I varje paket finns 4 Mums Mums, vilket innebär att jag behöver baka 34 500 000 Mums Mums varje år. Baktiden för 30 Mums Mums cirka 3 timmar, vilket innebär att jag skulle behöva lägga cirka 3 450 000 timmar varje år på att baka Mums Mums. Det blir nästan 400 år per år, och det vet inte jag om jag hinner. Och så var det dags att sammanfatta vad jag åstadkommit. Jag har skapat en folkrörelse, fått med kändisarna. Jag har bevisat att folk visst köper Mums Mums och gjort kalkyler för den producent som eventuellt vill ta över jobbet. Och inte minst, efter mina protester har Cloetta öppnat upp för att det faktiskt finns en räddning för Mums Mums. Sammantaget, jag har räddat Mums Mums. Och just det, här kommer min pampiga kampanjelåt. Kom ropa, rör inte mitt fika, rör inte mitt fika. Lämna oss i fred. Kan se den nedledningsavsikta. Rör inte mitt fika. Mums som ska vara med. Tänk om någon vill ha en god fika på bord att ställa fram ibland. Rör inte mitt fika. Rör inte mitt fika. Snälla ändra allt. Och hur slutade med Daniel Paris hälsning? Jo, den kom till slut. Nej, men alltså Emil, Daniel Paris här från Portugal. Jag älskar att använda min plattform till viktiga saker. Och att Cloetta ska sluta göra mums mums. Inte längre. Självklart vill jag engagera mig. För sent! Kommentera och prenumerera.